har ju haft introduktionsdagar den här veckan och varit mycket i klassrummen och det har varit mycket med schema och sådana teknikaliteter och då behövde vi komma ut lite grann. Så tog vi en cykeltur upp hit och så kom jag på den briljanta idén att fråga Bente om hon ville vara med och guida. Och det har varit jätteintressant. Mm. Det var lite intressant här med kvarnstenarna från morgonen. Ja, det är ju vårt kulturarv. Så det tror jag är hemskt viktigt att alla får ta del av och veta lite. Kvarnstensbrott föddes, eller blev till, just under järnåldern. Och det här är ett av dem. För redan på 700-talet så börjar man hugga i det här berget. Så från cirka 700 fram till 1880 har man huggit kvarnstenarna. Till en skvalpkvarn kunde vara 135 cm i diameter. Det är ganska stort. Vad kommer ni att fortsätta med under terminen här då? Sen? Ja, imorgon är det nu såna här programdagar. Då ska de få lära känna varandra lite grann mera. Och de har lite nollning tror jag på programmet och så. Sen drar vi igång enligt schema på måndag. Och ja, de här kommer faktiskt att få åka på en gymnasieforskarskola utanför Falun vecka 39. Som vi hoppas ska bli väldigt givande, där de får prova på olika forskningsuppgifter tillsammans med gymnasister från andra skolor. Ja, det är spännande. Mm. Blir de där flera dagar då? Eller? Ja, det är måndag till torsdag. Och tvåorna får, som vi brukar, åka till Tjärnö på Göteborgs universitets marinbiologiska forskningsstation. När kvarnbergsklubbarna jobbade här så finns det stationsrastkojor med såkratter. Men det har inte funnits hackstugor. De jobbade alltså under öppen himmel här. De hade inga hackstugor.